Vilken är det? Där är Olle iväg. En lite trevande start tycker jag, men ja. Eftertänksamt. Och där kommer han. Och här är det bara att spetta på fullt. Nu kommer det upp i grusen. Här kommer det upp i 87 meter. 87 meter. Det var inte illa. Applåd. Ser ni vad det ryker där nere? Jag signalerar att allt är väl. Jag går lite snabbare till att börja med. Vi ser en rejäl satsning här. Full fart. Hastigt grepp. Här kommer den inte gå hela vägen. Det är 66, 70 meter. 70 meter. Det är någonting som har hänt här. Det ryker alldeles för mycket. Vad gör du? Jag ser också ut att ha bra fart här. Det går bra. Shit. Det är det man inte ska göra. Man ska inte parkera på toppen. Det är bara problem. Så att det är en riktig tävlingsmänniska. Otroligt duktig. Titta här. Kolla på domen. Råttan. Lilla klassen på en KTM 525. Han hängde sig på stolpen. Den där måste jag ta bort. Härifrån. Men han säger som sagt otroligt tävlingsmänniska. Mycket rutinerad. Borde kunna prestera bra. Och bra driv här. Bra rutin. 90 meter. Han sa något fult nu, men ja. Bra Bengan! Ja, då ska vi se. Nu är det lite bättre fart än förra gången. Nej, oj! Ja, det var inte fara va? Bravo!